Här döljer prins William sorgen, tvingas ut i offentligheten efter Charles cancerbesked. Nu träder prins William ut i offentligheten för första gången sedan kung Charles cancerbesked. Under måndagen meddelade Buckingham Palace att kung Charles, 75, diagnostiserats med cancer. Den upptäcktes i ett tidigt stadie och han kommer pausa sina officiella framträdanden tills vidare. Beskedet kommer kort efter att prinsessan Kate legat på sjukhus i 2 veckor efter en magoperation. Mitt i allt står prins William som nu tvingas ut i offentligheten, i tumulten. Prins Harrys blixtresa till London väcker oro för kung Charles. Tanken var att prins William skulle ta hand om familjens 3 barn, medan Kate tillfrisknade från sin operation. Då kom plötsligt nästa smäll, att hans far blivit cancersjuk. Prins Harry hoppade omedelbart på ett plan från Lax till London, den infekterade familjesituationen till trots, för att finnas där vid sin pappas sida. Ja, vad som egentligen händer i familjen vet bara de närmsta, men Harrys blixtresa väcker oro. Svensk Damtidnings chefredaktör Johan T. Lindvall pratade om situationen i Efter 5. Det måste vara något bakomliggande, någonting större som vi just nu inte har någon aning om. Jag hoppas inte det är så, men jag tror det, tyvärr. Första bilderna på prins William efter kung Charles cancerbesked. Nu är det prins William, bland annat, som får ta ett kliv fram och fylla sin pappas skor. Under onsdagsförmiddagen gjorde han sitt första officiella uppdrag på flera veckor. Han fotades i en bil den 18 januari, när han besökt prinsessan Kate på The London Clinic. Men nu träder han fram för första gången i kungligt sammanhang, och första gången sedan Charles diagnos blev offentlig. Platsen var Windsor slott, och William delade ut 50 utmärkelser till olika personer på uppdrag av kungen. Enligt Daily Mail kommer han närvara vid en gala senare på kvällen, då han väntas tala om sin pappas situation för första gången.